Tack Madeleine Gustafsson, och tack Farsin. Det känns ju nästan som jag inte behövs. Det var ljuvligt det här. Varmt välkomna allihopa en gång. Kristoffer Örvall heter jag, och jag har ett favoritämne att predika om. Jag måste bara säga det. Det här är ju den drömpredikan man får ha lite då och då. Jag har den så ofta att några av er, jo men det här har vi nog hört en del utav, men ändå så ofta att det inte blir för tjatigt. För det här ämnet, mina vänner, det är ämnet. Låt mig få läsa vackra ord som vi känner till i Matteus kapitel 5, vers 14 och 16. Ni är världens ljus. En stad uppe på ett berg kan inte döljas. Och när man tänder en lampa sätter man den inte under sädesmåttet, utan på hållaren så att den lyser för alla i huset. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himlen. Vi ber. Gud, vi närmar oss det här bibelordet med stor respekt och förståelse för att du har en tanke för oss. Du kallar oss för världens ljus. Det är inte litet, det är stort och mäktigt. Gud, hjälp oss den kommande timman i predikan och bön och lovsång på något sätt få en förnyad passion och längtan, förståelse och kunskap för och över hur vi kan vara världens ljus. I det lilla, i den lilla världen som vi kallar för familj eller nära relationer, i vår stad och i vår värld. Världens ljus. För den här världen, Gud, behöver ljus mer än någonsin. Amen. Yadav Payang. Jag tror inte ni känner honom, men kanske någon känner till honom. Han bodde på en ö, Majuli, i Indien. Och han kunde i sin barndom få se hur man skövlade hans ö. Man insåg att den här lilla ön hade stor rikedom i träd, och man högg träd och sålde det till rika människor som kunde bygga hus. Och ön blev som en sandbank, helt utan liv. Det fanns inga djur och det fanns inget växtrike. Och han mindes den här ön från sin barndom, och så bestämde han sig för att jag måste göra någonting. Det var som att i hans person så tändes en glöd, ett ljus, och den här ön ska få bli, det måste hända någonting. Det är en sandbank, det finns inget liv, det är dött, man kan inte leva, så kan det inte vara. Så bestämde han sig för att plantera ett träd ena dagen. Sen samlade han upp pengar och åkte runt, och så fick han upp lite mer pengar till ytterligare ett träd. Och så planterade han ett träd ganska långsamt. Det var inte så många träd som han planterade, men så här blev det. I 37 års tid planterade han ett träd i taget. Och idag finns det en ö, jag ska läsa lite innan till, där det bland annat finns 115 elefanter, mängder av noshörningar, hjortar och tigrar lever i det nya hem som finns på grund av att en man bestämde sig, jag ska plantera ett träd och ett träd till. Och till slut så började ju de där träden plantera sig själva och sprida sig, och det blev ett hem, en hel värld för mängder av människor och djur. Det är som att han har läst, ni är världens ljus. Det går att göra skillnad, man måste göra skillnad. Nu ska jag läsa det stället i Matteus som vi kallar för missionsbefallningen. Och jag tror att om du har varit kristen ett tag och gått till kyrkan så kan du det här stället. Och om det finns, ja vad ska man säga, det finns en gradering, bibelord som vi kan bäst men som är svårast att få till, så är det nog det här bibelordet. Alltså det här bibelordet tror jag de flesta av oss skulle kunna på något sätt citera.
Men de flesta av oss har svårt att få det att bli till verklighet. Så är det i alla fall för mig. Matteus kapitel 28, jag läser från 19 och vers 20. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Alla folk till lärjungar. Vet ni, det betyder alla folk. Ordet alla har några olika egenskaper. Det går att läsa åt båda håll. Alla, alla. Men det har också egenskapen att det innefattar alla. Jag vet att jag blir tjottig, men ibland så är det som att vi tappar tro för att kristen tro gäller alla. Men Jesus är så tydlig. Och det här är det sista han säger innan det är Kristi himmelfärdsdag. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Kanske har du trott och tänkt att kristen tro, den gäller de flesta. Men när det gäller till den här folkslaget eller den här folkgruppen som beter sig på det här sättet eller som säger eller tror eller som är, kristen tro är för alla. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det var ett enormt uppdrag. Och denna lilla lärjungaskara, de saknade fullständigt förutsättningar. Jag undrar vad de tänkte efter att Jesus hade sagt det här. Gå därför ut och gör alla folk. De hade ganska bra koll på att världen var rätt stor. Men de hade inga pass. De hade ingen ekonomisk trygghet. De hade ganska dåligt med kopplingar. Deras ledare hade blivit offentligt avrättad. De hade inga förutsättningar. De hade romarriket som var en makt som inte bara hade ockuperat deras land, utan också sa att det bara finns en gud och den guden är kejsaren. I denna värld så fick lärjungarna i uppdrag att gå ut till alla folk. De flesta av oss här har inte upplevt förföljelse. Jag vet att några har det. Men de flesta av oss här, våra bekymmer när det gäller att hur ska vi nå ut med evangeliet. De bekymren för min del stöter jag på. Ja, men det finns ju en opinion i landet som säger att kristen tro inte är sann. Det är som att när man sätter på tv så är det något annat som predikas. Det är som att det finns en politik som väldigt ofta blåser upp andra grejer och lyfter andra. Det finns en humorelit som gärna förolämpar kristna men skulle inte göra det med någon annan religion. Det här hör jag och ibland tänker jag det själv. Och så är det som att jag får en bild av mig själv och kristen tro att vara i ett oerhört knivigt och förtryckt läge. Som har dåliga förutsättningar vi har att nå ut med evangeliet till ett folk som vill köpa sig lycka och som tror att lycka finns möjligtvis i någon annan religion. Ibland hör jag det är tufft att vara kristen idag. Och jag har respekt för att några här inne har en sann erfarenhet och kan säga det så tydligt. Men de allra flesta av oss som skakar på huvudet, nu är jag lite tydlig. Vi sitter och tänker, vad är den här världen på väg? Vad är det här landet på väg? Hur ska man kunna tala evangelium in i det här landet när det är så här och så här och så här och så här? Vet ni, det är ingenting mot vad lärjungarna hade att möta. Det är ingenting, det spelar ingen roll vilka rörelser, vilka politiska ideologier, vad det är som syns på tv eller vad som trycks i tidningar. Det är ingenting mot vad de här lärjungarna hade att möta. De riskerade sina liv och fick också betala med sina liv. Ibland tänker vi har dåligt med ekonomiska förutsättningar. Vi har dåligt med ekonomi. Tänk om vi hade lite till, då kunde vi nå fler. Jag vet ärligt talat inte om de hade nått. Alltså deras rörelse var olaglig. Vi vet i apostlärningarna att Paulus går med ett brev med löfte om att få fängsla alla som uttrycker att de är kristna. Hade den Paulusen med romarnas makt i hackehäl klivit in här, ja, men då hade vi alla blivit fängslade. Jag vet att vi kan uppleva det tufft och jag har stor respekt för den som har upplevt förtryck. Men du och jag som mer
skaka på huvudet för det vi ser och det vi uppfattar, trender i samhället eller vad det nu må vara. Vet ni, det är ingenting mot det som lärjungarna mötte. Och de nådde en hel värld. De nådde hit. Du och jag sitter här som ett bevis på att det här bibelordet blev verklighet. Hur är det möjligt? Hur är det möjligt? Och vad kan vi ta med oss ifrån detta som de tycktes veta, som gjorde att de inte skakade på huvudet utan gick ut och nådde en hel värld? Jag tror att Jesus ger oss svaret precis innan han säger detta han nyss har sagt. Den uppmärksamme hörde i vers 19: gå därför ut. Och det där ordet därför är så underskattat, för det finns nämligen ett varför innan. Det är därför man kan säga därför. Det är som när mina barn frågar varför och så svarar jag därför. Det finns ett varför i vers 18. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Men det finns ju så mycket andra makter i världen. Vi ser hur ondskan kan gripa tag i unga människors självbild. Vi ser hur ondskan kan gripa tag i makter som väljer att kriga med varandra. Vi ser hur ondskan kan gripa tag i människor så att de går vilse. Men mitt i detta krig av makt, av förtvivlan, av att människor går vilse, så är det så att Jesus kliver fram och han är sann Gud och alltid sanning och säger: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Låt mig predika lite om den makten. Och jag vill göra ett historiskt hopp till Josua. Josua som har fått uppgift att kliva in i Jeriko. Hela folket, hela nationen bygger på att de ska få någonstans att gå in och bo. Och Josua, han var en krigare. Och han hade med sig ganska mycket förutsättningar. Han hade ganska goda skäl till att tro att det här var ändå lite möjligt. Han hade duktiga krigare, tränade i vapenkonst och de hade struktur och de hade plikt och de hade glöd. Jag ser framför mig hur dessa krigare som har tränat, som visste hur man skulle göra för att vinna, hur de radar upp sig. Och så får vi läsa i Josua kapitel 6, vers 1-5. Jeriko var slutet och stängt. Låt mig bara pausa, jag brukar inte göra så här. Jag brukar läsa hela stället. Men Jeriko var slutet och stängt. Ibland är det ju så vi uppfattar världen runt omkring oss. Eller människor. Det är som att det är slutet, att det är stängt. Jeriko var slutet och stängt när israeliterna kom. Ingen gick ut eller in. Men Herren sa till Josua: nu ger jag Jeriko och dess kung i ditt våld. Alla krigare ska tåga runt staden. De ska vandra ett varv. 6 dagar ska ni göra så. 7 präster ska bära 7 vädhushorn framför arken. Den 7:e dagen ska ni tåga 7 varv runt staden. Och prästerna ska stöta i hornen. När vädhushornen ljuder, när ni hör hornstöten, skall folket höja ett väldigt härskri och stadens murar ska störta samman så att var och en går rakt in. Det var stängt. Krigarna trodde att de skulle kriga. Men Gud säger: nu ger jag Jeriko och dess kung i ditt våld. Och krigarna med sina skarpa svärd och sina vältränade kroppar, sin struktur, sin strategi och sina mål, de blir någon form av lovsångsparad runt staden. De måste klia sig i huvudet: men skulle inte vi välta muren? Skulle inte vi kliva in? Skulle inte vi göra? Jo, men jag har tränat, jag vet, jag kan. De blev en 7-dagars kör som gick runt en stad, sjöng och kimmade, tjoade, blåste i horn. Och den 7:e dagen
så rasade muren. För att Gud hade gett folket staden. Nu ger jag. Inte ta nu. Jag utrustar så att du med våld och kraft och mänsklighet kan vinna. Men nu ger jag. Tidigare hade detta enorma hänt. Att Gud hade befriat sitt folk ut ur Egypten. Bibelns första stora frälsningsberättelse. Men det finns liksom ett ögonblick som jag ändå känner igen mig i. De är räddade. Men så hamnar de framför Röda havet. Med Egyptens här bakom sig. Och redan då så brister tron. Andra Mosebok kapitel 14, vers 10-14. Då farao närmade sig upptäckte israeliterna att egyptierna var på marsch mot dem. De blev förfärade och ropade till Herren och de sa till Mose: fanns det inga gravar i Egypten så att du måste ta oss hit för att dö i öknen? Varför har du gjort så mot oss? Varför förde du oss ut ur Egypten? Bad vi inte redan där att du skulle låta oss vara i fred och låta oss tjäna egyptierna? Hellre träla för egyptierna än att dö i öknen. Mose svarade: var inte rädda. Stanna här. Idag ska ni bli vittnen till den seger som Herren vinner åt er. Ty så som ni ser egyptierna idag ska ni aldrig någonsin se dem mer. Herren ska strida för er och ni ska vara tysta. Idag ska ni bli vittnen till den seger som Herren vinner åt er. Och Herren ska strida för er. Det som slår mig i den här berättelsen det är att de hade faktiskt blivit räddade ut ur Egypten. De hade fått gå en bit. De hade vandrat tillsammans som fria. De hade upplevt att farao hade släppt dem. De hade ju på något sätt som du och jag blivit frälsta, räddade. Men så möter de denna mur av vatten. Och så kommer farao och hans fara springande bakom. Och så börjar de skaka på huvudet. Och så börjar de kolla på världen runt omkring sig. Och så tänker de: nej, hur ska det här gå? Det finns inga förutsättningar att klara detta. Vi har inte det som krävs. Hur ska det gå? Och så gnäller de. Och så klagar de som du och jag ibland gör. Och undrar genuint. Hur ska det här gå? Och de har ju rätt. Alltså de har ju rätt. De har en armé i ryggen. De är slavar sedan 400 år tillbaka. De har inga förutsättningar. De har inga möjligheter. Det är inte det att de har fel. Det är inte fel på deras rädsla. Men Gud vinner åt dem. Och havet öppnar sig framför dem. För att Gud har all makt i himlen och på jorden. Han öppnar ett hav så att de torrskodda kan gå. Och så krigar han för dem. Och så går de där och kan sjunga lovsång. Och det är en förtvivlad scen, tänker jag. När havet sluter sig över egyptierna och de dör på havets botten. Men jag tror också att det är en profetia om vad som händer med ondskan. När Jesus fullt ut använder sin makt. För han har all makt. Och vi vet att en dag så ska ondskan kastas i det brinnande havet. Eller hur? Det kommer en dag då Jesus säger stopp. Nu räcker det. Stopp, nu räcker det. Och ondskan och dess anhang ska få kastas i det som är det brinnande havet. Roten till det som är ont ska få sin rättvisa. Jesus säger att åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Så idag, 2000 år senare, så befinner vi oss i en värld där vi ibland tittar runt och undrar: hur ska det här gå? Hur ska det här gå? Det är inte fel att tänka så. Det är aldrig fel att känna rädsla. Det är aldrig fel att känna förtvivlan.
Men i den där förtvivlan och i den där rädslan så vill Jesus själv viska: jag tänker strida för dig. Jag tänker vinna åt dig. Jag tänker ge dig den här staden. Jag tänker ge dig det här livet. Ja, men vad ska jag göra då? Vad ska jag göra? Vilka egenskaper kan jag slipa på? Vad kan jag träna mig i? Vilken vapenkonst? Ja, du ska gå. Och du ska be. Och du ska sjunga. Och så får han vinna striden åt oss. Vet när det finns en strid. Det här är svårt. I veckan, mina barn, Nathanael och Benjamin, de var på simskola. Och jag vet att de ett glass efteråt. Och samtidigt, precis samtidigt som de satt åt glass, så var jag här på matutdelningen som vi har nu under sommaren också. Och då ser jag barn i Nathanael och Benjamins ålder, ni vet 10-årsåldern, som får köa i 2 timmar efter mat. För att det är enda sättet de kan få mat. De ska inte göra det. Vi lever i en värld där barn istället för att äta glass och simmar behöver köa med sina föräldrar. För att det är så mörkt. Samtidigt är det paradoxalt, för jag ser glädjen hos mamman. Som får bära hem kassar med ljus in i hennes mörker. Och då tänker jag med den där matkassen som vi från församling har varit med och ge. Och där våra bröder från farsegruppen och svenska gruppen liksom tillsammans nu gör detta som ett, liksom, som ett kärleksoffer, som ett ljus för den här världen. Så ser jag hur, framför mig hur mamman liksom, med barnen runt det här bordet plockar upp den här matkassen och undrar vad det är i. Och så lyfter de upp bröd och så lyfter de upp smör och ost och så där låg fläskfilé och där är någon bearnaisebit. Och så ser jag hur det lyser av ljus i människorna för att de har fått uppleva lite ljus från våran kyrka. Det är en sån dubbelhet. Men i den här världen och i den här dubbelheten så lever vi. Och vi har 2 val att göra. Vi kan fastna i tittandet runt på världen. Grubblandet och känslan av mörker. Vi kan fastna i det. Eller så kan vi börja gå. För att Jesus har gett oss all makt genom att han är ljuset och placerat det i oss. Det står så klart: ni är världens ljus. Du är världens ljus. Tycker du att världen runt om dig är mörk? Jesus har gett svaret på den frågan. Du är kallad att vara ljus in i den världen. Tycker du om att det talas tufft och illa runt köksborden ibland? Vet du, du är världens ljus. Ibland tror jag att samhällsförvandling skulle kunna få sån stor skjuts om vi som kristna bara bestämmer oss för att det som lämnar våran mun alltid är gott prat. Alltid syftar till att skapa ljus. Tänk vad vi kan göra skillnad då. Jag tror att det börjar hos ditt, hemma hos dig och mig. I våra köksbord. Och sen står det här vackra. En stad uppe på ett berg kan inte döljas. Vet ni, vi behöver inte ta ansvar för hur allting blir runt omkring. Det vi behöver ta ansvar för, det är att vi som församling och du som kristen är en stad av ljus på ett berg. Och då kan det inte döljas. Om vi talar gott, se till att vi kan vara med och offra gott ordentligt. Både av pengar men också av engagemang och bön och lovsång. Det var bönen och lovsången som fick de där murarna i Jeriko att rasa. Vi kan ge, vi kan gå oavsett omständigheterna. Och sätt inte din lampa, för jag tror att du är en lampa. Sätt den inte under ett sädesmått av oro, under ett sädesmått av grubbleri, under ett sädesmått av fruktan. Ni vet, ett sädesmått, ett litermått, det är en sån tydlig bild, vi är ett ljus. Men så är det som att ondskan vill komma och säga: ja, men du, det är mörkt. Har du sett vad folk beter sig? Har du sett krigen? Har du sett bränderna? De är verkliga. Men låt inte sädesmåttet liksom låta din låga gå ner. Utom idag ska vi be. Idag ska vi gå i ljus. Vi kan göra det genom att tända ljus här framme rent fysiskt. Vi kan göra det genom att falla på knä. Men du kan också göra det i din bänk bestämmandes att jag ska vara ett ljus. Oavsett omständigheterna. För Jesus som har all makt
är på din sida. Och i samma vackra kända text som vi läste i början så säger Jesus ett löfte. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Det är idag och imorgon och i veckan. Amen. Jesus Kristus, tack för att du har all makt. Tack för att du har all makt. Låt oss vara öppna för omständigheter. Låt oss inte vara liksom inåtvända och inte se världen som den verkligen är. Öppna våra ögon så att vi ser. Men Gud, låt oss också ha blicken fäst vid dig själv, Jesus Kristus. Från dig som all tro och allt hopp och allt ljus kommer ifrån. Herre, vi vill vara ett världens ljus. Herre, oavsett omständigheter. Och vi ber för bränder. Vi ber att bränder ska slockna. Men på samma sätt som bränder slocknar, inte på grund av att vi förbannar elden, utan att du sänder ett regn över. Så behöver du sända ett regn över oss. Inte genom att vi förbannar mörkret, utan att du sänder ett regn som tänder oss. Andens regn. Jesus Kristus. Herre, välsigna alla mina bröder och systrar här. Välsigna den som ännu inte kommit till tro, som finns här i det här rummet och som funderar, vem är jag i allt detta? Tack Gud för att ditt ljus vill lysa in i den människan och lysa upp. Och du kommer bara med nåd, förlåtelse och omvändelse. Jesus Kristus. Och så ber jag för den som känner att omständigheterna är för tuffa. Jesus, viska i dens öra just nu. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Över ditt liv, för all tid. Och jag är med dig alla dagar. Alla dagar. Amen.